morgon och välkommen till kökets middag. Idag ska vi göra köttfärslimpa. Min köttfärslimpa med lantliga smaker, bacon runt om. Vi ska blanda färsen så som jag alltid blandar färs med krossad is. Det kommer vi till sen. Vi ska ha en salviasås till också. Rotsellerpuré. Den kokar rotsellerna redan här så vi ska mixa den sen. Men vi går först på den grymma köttfärslimpan här. Ja, i den här iskalla bunken då, som har stått i frysen innan. Det är bra om allt är kallt som man ska blanda färsen med där. Så har jag blandfärs. Jag har i lite salt, jag har lite krossad is i. Och varför jag blandar salt och krossad is, det är ju för att proteinerna ska binda vätskan bättre i färsen. Så att inte vätska släpper från färsen. Det är ett jättebra tips till allt man gör med färs. Och nu ska jag blanda det här. Med händerna gör jag det också då. För jag har tvättat händerna riktigt ordentligt. Det är lättare att blanda med händerna. Sen ska det blandas med det här svällda ströbrödet som är svällt med kryddor och tomat och vatten och sådär. Och nu ska det smaksättas här i. Och så kan vi ha ett knäckt ägg i. Sen ska vi forma köttfärslimpan, rulla den i bacon. Ja, nu har jag lagt ut baconet och så lägger vi på köttfärsen på där. Så ska vi rulla ihop det här i smörpapper och aluminiumfolie. Och så ska vi tajta till det på rullarna på sidan så att det blir som en smältkaramell ungefär. Och sen ska den köras in i ugnen i 180 grader i ungefär 30 minuter. Det här blir ju lite festligare köttfärslimpa med lite salviasås och rotsellerpuré här. Fest på vardagen! Ja, rotsellerien den kokar här nu och den är ju mjuk och den ska egentligen bara mixas med grädden och mjölken och salt och sen är den klar. Sen ska vi göra en sås här, en fantastisk enkel sås. Vi ska bara fräsa lite vitlök med lök och i smör med lite salviaskälkar och sen ska vi på med lite dijonsenap, grädde och oxfond. Superenkel sås till köttfärslimpan här. Vi fräser ju först här löken och vitlöken och salviaskälkarna. Och vi har ju lite salvia i köttfärslimpan också för att få ihop smaken här. Och lite tomater och vitlök och sådana saker så det liksom passar ihop allting. Sen ska vi med alla ingredienser det sista koka ihop det och sen sila det. Avsluta med hackad salvia. Ja, såsen är lite på gång här nu. Den ska bli lite mer nedkokt. Sen ska vi mixa rotsellerien superenkelt. Bara mixa den med lite smör. Sila såsen. Ja, vi är nästan klara snart här. Yes, salviasåsen är klar, rotsellerkrämen är klar, vi ska servera med lite saltgurka. Det är dags att öppna den här. Jag hoppas att den är perfekt. Receptet finns på köket.se. Hej då!